Hej gott folk, det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom proportionalitet den här gången. Och det ingår fortfarande i matte direkt 8, kapitel 4, som heter samband. Er bok ser ut så här, proportionalitet. Vi ska definiera först för män. En för män är speciellt för den här tillfället. Till exempel, jag ska gå och köpa äpple som kostar 15 kronor per kilo. Så kostnaden på min, alltså K, stort K där, är lika med 15 multiplicerar med X. Vad är X då? Det är det hur mycket jag köper. Okay, så det beror på hur mycket jag köper. Så betalar jag det. Det är inte exakt. Det behöver inte vara exakt 1 kilo eller 2 kilo eller 3 kilo. Det kan vara 3,1, 3,2. Det kan vara också. Som ni ser här, 1 kilo är det exakt där. Men här är det inte exakt där. Så betalar man även den här också mellan 1 och 2 kilo. Det beror på. Till exempel ICA har våg som visar 2,1 till exempel. Så betalar du mer än 30. Du behöver inte betala 30. Och formen på den här är 15 multiplicerar med x. Kostnaden är proportionell mot vikten. Vad det betyder? Det betyder att om du köper ingenting, då betalar du ingenting. Du ska bara betala den som du köper. Det finns ingen fasta kostnader. Och hela tiden det är en rät linje, som går genom origo. Den går genom origo hela tiden. Så till exempel jag har 0 här, ovan på kanske 1 där, så det blir 0 där också kostnaderna. Det står ett proportionellt samband kallas också en proportionalitet. Så det här är ett proportionellt samband eller proportionalitet. Proportionell kan man säga. Men det viktigaste att ni måste förstå är att det finns formell som vi kan använda, speciellt på den här. Äpple som vi har gått igenom i förra genomgången då. Det finns ett formen som bara för det tillfället. Så om ni kommer jobba inom handeln eller någon försäljningsbransch, så varje produkt har en formel. Varje frukt har en formel. Det beror på hur mycket kostar per kilo. Ja. Jag hoppas att ni har lärt någonting ändå. Det viktigaste är att den här linjen går igenom origo. Det är det. Så heter den proportionell mot vikten. Eller proportionellt. Linjen är proportionellt. Och den här heter proportionalitet. Den svarta där. Eller feta ordet där. Viktigt att ni måste kunna. Hej då!